E, beräkna andelen. Jag har, jag har ritat min lilla triangel igen här. Det här är hjälpmedel för många elever att komma ihåg det. E, när man räknar andelen som jag har sagt i min äh, äh, förra föreläsning. När man räknar den så tar man bort den så har man delen dividerat med den strecket, vilket betyder dividerat med det hela då och så får man andelen i decimal. Eh, men om det är exakt, ni behöver inte... Det här är jätteviktigt fortfarande, andelen är lika med delen av det hela. Så andelen är 35. Jag har märkt att eleverna har problem att hitta vad är andelen, vad är delen, vad är det hela. Eh, man ser på frågorna, till exempel hur många procent, då pratar man hela tiden om andelen. Är 35 av 50, så 35 av 50 betyder att den här, du har 50 som är hela, det här är, av dem är 35 kronor. Ja, det ändras inte så mycket den frågan, det finns hela tiden av, i den. 35 av 50. Eller de säger direkt eh, 35 är delen och 50 är hela. En, en sak, om ni, om ni får inte använda miniräknare, se till att det kommer till 100. Samma sak som vi hade här. 550 dividerat med 200, alltså 50 av 250 är delen och här är hela och det gjorde jag innan, att jag dividerade med två, dividerade med två, därför jag har 200 där. Så fick jag 100 och 25 där. När det handlar så, då handlar hela tiden den uppe, är eran procent. Ni behöver inte skriva den i decimalform, 25%, procent. i decimalform. Ni behöver inte det. Ni kan bara använda den som är uppe och där är redan procent där. därför att procent betyder hundradel. Men om det är inte det, den här, ni behöver verkligen till exempel den här, det blir 0,70 alltså eh, 700 70 70 hundradelar är 0,70 och då måste ni multiplicera igen med hundra så får ni en procent. 70%. procent, hundra procent betyder den. Så exakt samma som här, vi måste multiplicera den med 100%. Då får vi 56%. Därför att tecken flyttar vi till höger två gånger när vi multiplicerar med 100. Så kom ihåg, tecken flyttar man två gånger till höger när man multiplicerar. 100. Inte ändå. Därför att man många elever. 0,6. Percent säger jag då. Omvandla den till decimal. Det ser ut som den redan är decimal. Då säger de? 0,06. Det är inte det. Därför 0,006. Därför du måste flytta två gånger till höger. Om jag har 0,09 till exempel. Jag ska omvandla den till procent. Och det måste flytta två gånger. Det blir 9 Inte 0,9 eller inte 90% i alla fall. Det är många elever som har problem med det här när redan decimaler är före. Men kom ihåg, andelen är hela tiden delen dividerat med det hela. Delen dividerat med det hela. Delen dividerat med det hela. Delen dividerat med det hela.